Ja, då hälsar jag välkommen till presskonferensen efter matchen mellan Växjö Lakers och Skellefteå AIK. Vi börjar med bortalaget. Stefan, vad säger du om matchen? Ja, vad säger man? Jag tycker vi kommer ut och vi pratar om att ta initiativet från första nedsläpp. Jag tycker väl att vi har väl momentum fram till vi får ett PP där i första. Och jag tror vi släpper till de farligaste chanserna då mot eget mål. Och sen så tycker jag att Växjö tar väl över lite av spelet och sista minuterna där. Sen kommer vi ut och är väldigt avvaktande i andra perioden och slarvig passningsspelet och jag blir straffade där. Ingen bra period från våran sida. För att sen försöka ge den chans i tredje, men två box där och tiden rinner iväg. Lyckas inte riktigt skapa den där riktiga energin och de riktiga farligheterna i framför Växjös mål, tyvärr. Tack så mycket. Sam, vad säger du? Jag håller helt med Stefan att Skellefteå kommer ut och får initiativet, hanterar pucken väldigt bra. Kommer bra fart. Vi jobbar otroligt hårt runt vår egen kasse för att skydda den och lyckas vinna på nyckelmoment där ihop med ett par riktigt bra räddningar från fasten. Och vi delar på också helt den bilden att vårt PK som lite får in oss i matchen idag. Och det vet man aldrig vad det är, men idag var det PK som vi tyckte gjorde bra saker och säkerligen från Skellefteås sida hade man önskat lite mer edge i sitt powerplay, men efter det tycker jag vi lyfter upp och sen i andra tycker jag vi är mycket modigare i spel utan puck, ligger närmare och sen är det ett par klara målchanser åt båda håll och vi lyckas nyttja våra och sätta oss i ledning och är rätt nöjda med spelet i tredje perioden. Även om vi inte får så mycket spel mot mål eller skott på mål så får vi ett par ganska sköna perioder där vi lyckas hålla spelet framför oss och låser fast pucken i anfallszon. Och det är ihop med att det försvinner fyra minuter där Skellefteå utvisningar gör att det blir, anstormningen kommer först med, när det är ganska lite tid kvar. Och det, men har man två mål då så vågar man vara lite smartare och kyligare. Och sen så, och det är ingenting mot domarna som dömer matchen på något sätt, men jag har väldigt svårt att se att det är matchstraff på slutet åt båda håll. Jag tycker de direktiven är, vi riskerar bara att kväva, alltså det var ingen skaderisk, det var ingen fult, det var ingenting från någon spelare och det i vårt fall var i alla fall definitivt en spelare vi ville ha på isen de sista minuterna. Nästa gång kan det vara en offensiv spets som inte får utrymme att spela i de sista minuterna. Så jag gillar inte det direktivet att ett kramkalas leder till ett matchstraff. Tack så mycket. Har även fått lite frågor till dig Sam från pressen. Första är, vad är status på Drury? Undersöks just nu, så vi får se. Vi vet för att vi kommer inte starta den på lördag i alla fall, men mycket mer så vill jag inte säga i dagsläget. Och Melat utgick i första perioden, men återkom till spel. Är någon fara med honom? Nej, jag visste inte ens när han utgick i första perioden. Och jag såg att han spelade hela vägen in, krigade och gjorde det bra så. Då tackar vi så mycket där och avslutar presskonferensen. Tack.